Vad fan är jag då? Du vet men allihopa har ju druckit mig i soffan. Milborg och... Ja, fan det var ju. Men han var ändå kvar ett tag sedan. Ja. Olle gick in med oss i... Han gick in med och drog i liksom finare han. Ja. Men det går ju inte. Go Zoom! Jag vill känna på expert. Sån här är inte kalibrerad för 5 öre. Oj oj. Jag hostade som fan sista dagen. Vet du riktigt varför? Det här är kalibrerad som Arne i Revan. Den tar inte när jag Nej, trycker. den här tar inte heller. Det är efter den här tar. Jag skriver upp det här grabbar. Gör det du. Jag sjunger för 3 av oss. Ja, det spelar ingen roll jag trycker. We don't need no reason. Right through the news, we don't know the season. Black and white, red and white, we don't know the news. We don't like no better fun, we don't better dead. But we need to see the lions with all the faith. Tomorrow again, we don't say the leaders, the fighters, go on. 2 minutes to midnight, the band, and we all just need to do. 2 minutes to midnight, they're running for me. Jobba lite nu. Egentligen är jag gitarrister. Jag måste gå och lyssna. Ja, då borde det rinna morsan. Ja, förlåt. Ja, man blir ju orolig när man hör det här. Du är ju sämst i världen, Björn. Har du käften? Du är inte synkat för 5 öre. Jag låg i alla fall på gröt. I saved your ass twice. Ja. Är det Prova bästa? det här. Nu får du ta i med basen. Prova det här nu snälla. Ska jag bara- Och säg att den här är synkad. Aldrig. Jo, prova det här. Prova bara för kul skull. Det är Alltså, alltså... vad kul att ska ha nu.